Ja, hej! Skojigt att ni tittade in. Tänkte att vi skulle titta lite på den här lilla tingelsten. Den här fick jag hem ganska så nyligen faktiskt. Och det här är en brännare som heter Optimus Crux. Och den ser ut så här. Jag hoppas att vi får fokus nu. Det har varit lite dåligt ibland. Den är helt otroligt liten, den här brännaren alltså. Sjukt liten kan jag säga. Och det här är ju en sån här som är toppmonterad då ovanpå själva gasbehållaren då. Vi kan göra en stor jämförelse här på en gång med en biktändare till exempel. Så får ni ju se hur liten den är. Den är otroligt liten alltså. Vikten på den här ligger ungefär på en, ja på min våg i alla fall, en 87-88 gram där. På en del sajter står att den väger 89 gram och på en del 86 gram, det är olika. Men otroligt lätt och liten alltså. Faktiskt. Riktigt fin alltså tycker jag. Välgjord. Jag har inte haft den här länge men jag har provat den lite och tänkte göra så även nu då. Ska vi se. Och det här är ju en vikbar konstruktion då. En led på den här. Så man så. Och sen är det en fjäderbelastad hylsa så här. Som, ja, som man trycker ner då när man viker den. Och så sen hoppar den upp och så låser man själva brännaren då. Och så är det såna här vikbara då. Stöd för själva kärlet då. Och den ligger på otroliga 3000 watt den här lilla rackaren alltså. Det är inte dåligt kan jag lova. Riktigt rolig grej tycker jag. Varit imponerad av den här faktiskt. Så är det då ställbart så här. Och den här går verkligen att laga mat på kan jag säga. Väldigt fint att justera själva värmen då. För man blåser ju på som regel ganska mycket om man ska värma upp vatten då. Men sen lagar man något annat då så vill man ju att det ska stå och småputtra såklart ett tag. Det är ju väldigt vanligt när man lagar mat. Och det går alldeles utmärkt med den här kan jag säga. Den här återigen otroligt liten och smidig brännare. Helt sjukt liten är den alltså. Riktigt. Tänkte att vi skulle testa den här på en gång. Då gör vi så. Så, och så gängar jag på den här på min gasbehållare här. Så. Jag har nyligen fått hem den här. Den här hittar jag på Tradera faktiskt. Väldigt billigt fick jag den här. Så den är helt ny alltså. Köper ni den här ute så de går på en, ja, strax över 300 på billigaste stället. Sen finns det andra sajter som tar över 500 för den här. Men det går att hitta den för drygt en 300 ny då, ur butik så att säga. Då. Men jag hittar den här av en säljare på Tradera för väsentligt mindre pengar än så kan jag säga. Men väldigt trevlig i alla fall. Det var därför jag köpte den då. För jag snubblade bara över den här när jag var ute på Tradera ska jag säga. Av en slump. Och att det var bra pris på den. Så då, nej men vad fan kan jag slå till och köpa den tänkte jag. Tänkte jag skulle värma lite vatten. Förberett så mycket. Jag ska hämta en liten skvätt vatten. Och det här var det imponerande drag. Och det är ett sånt här litet lättvikts kokkärl jag använder då med sådana värmeväxlare i botten. Och den här är av fabrikat Pingvin och den hittar jag på Nostar.se. Lite enklare. 190 spänn tror jag betalar för den här på Nostar då. Lite enklare burk men den funkar. Det är sån här eloxerad aluminium i den här då. Vi blåser på den här får vi se då. Det var imponerande då. Kan ju ta kameran så vi får lite närbilder på det där. Så. Nu ska vi se. Jo, ja, det är riktigt styggt. Nu är det bara en liten skvätt kvar i den här flaskan alltså. Den här ska jag ha med mig. Jag ska ju ut och vintertälta här morgon då. Det är riktigt bra drag i den här kan jag lova. Vi smäller på den här får vi se. Så. Ja, det är som sagt var en sån här värmeväxlare i botten på den här. Och nu har jag hällt i ungefär 4 deciliter vatten i den här. Och det gick nog
Jag testade den för en liten stund sedan. Det gick med en väldig fart, kan jag lova. Jag hade redan blivit bubblor där nere. Ja, den var helt grym, den här lilla rackaren. Normalt sett har inte jag gillat riktigt det här konceptet med att man med toppmonterade brännare då på gasflaskor. För jag tycker det blir lite vingligt. Utan jag har mera haft siktet inställt på de här så kallade spindelköken då, med en gasslang, ledare då, för att få det mer stabilt. Men återigen, eftersom jag fick den här så billigt så jag köpte den direkt alltså. Sen finns det även en sån här benställning och montera på gasflaskorna, ska sägas. Jula säljer de bland annat. Jag tror det är Primus själv som gör dem där. Jag har för mig det. Och då får man det hela mycket mer stabilt. Och jag tycker det nästan är att föredra att ha en sån faktiskt. I synnerhet också när man kör med den här lite större. Ja, den innehåller ju drygt 400 gram gas den här. Och den är ju lite högre den här också. I synnerhet när man är ute i terrängen då, så kan det vara en idé att skaffa den här lilla ställningen. Den är ganska billig också. Och köpa in den där. Ja, ni ser, det ståndkokar ju redan. Det gick med en väldig fart det där. Ja. Så. Ja, nu småbrinner det faktiskt lite där. Så. Ja, det går riktigt bra att finlira med den här alltså. Helt klart. Optimus Crux. Det finns en annan variant på den här som heter Optimus Crux Lite, tror jag. Den är ännu lite mindre. Jag läste lite om den för en tid sedan när den kom då på marknaden. Den här har fått väldigt fina recensioner, åtminstone det jag har sett i alla fall. Men den där senaste uppdaterade varianten som är ännu mindre, den har inte fått riktigt lika bra recensioner. Åtminstone när jag läste olika recensioner för en tid sedan. Det är möjligt att den var behäftad med så kallade barnsjukdomar eftersom den var ganska ny på marknaden. Så hur det ser ut idag, det vet jag inte. Men annars tycker jag den här duger väldigt bra, för den är ju otroligt liten och nätt den här. Jag kan inte se någon anledning till att man ska behöva ha någon mindre den här. Nej, det var riktigt bra. Stor och fin låga faktiskt. Den är inte så där superkoncentrerad som en del gasolkök och att man bara kan köra med nästan mindre kärl, utan ganska stor. Ljudnivån är otroligt låg alltså. Den låter ju ingenting. Jag är riktigt nöjd med den här faktiskt. Riktigt trevlig brännare. Då ska vi se. Det är mycket grejer överallt här med kaminer och stök och bök. Så, då ska vi se. Ja, det här var ju bara en liten demo då av Optimus Crux. Kan absolut rekommendera den här. Jag var förvånad över att kvaliteten var så fin på den här. Återigen, jag har inte testat den någonting alls ute på fältet alltså, men first impression imponerande, absolut. Mycket hög kapacitet. 3000 watt för den här lilla rackaren, det är inte så dumt. Tar ju ingen som helst plats alltså. Och just att den är vikbar också, som jag demonstrerade i början. Det är inte så dum alls alltså. Kan varmt rekommendera den. Absolut. Kul att ni tittade in. Och fler filmer följer. Ha det så bra. Hej!